Hej! I den här videon kan du lära dig nya ord om att tvätta kläder i en tvättstuga. För att tvätta i sin tvättstuga måste man boka tid i förväg. Här står det logga in genom att föra brickan över läsaren. Så jag gör det. Här får jag olika förslag på tider. Så då kan jag välja en passande tid. Så här. Och boka, trycka på OK och boka. Här har jag nycklar med en bricka. Jag blippar brickan för att komma in i tvättstugan. I den här tvättstugan finns 2 tvättmaskiner, en vask och en mangel. En mangel används för att stryka kläder, speciellt sängkläder. Innan du tvättar dina kläder är det bra att sortera kläder i olika högar. Man ska lägga vita kläder i en hög och till exempel mörka och färgade plagg i en annan hög. Tvättråd finns i kläderna som du ska tvätta. Kolla noga. Det mesta förklaras med symboler. Du bör också läsa tvättanvisningen för maskiner. Här finns det olika typer av tvätt som du kan använda. Om du tvättar en tvättstuga som är ett gemensamt utrymme för alla som bor i samma hus måste du följa tvättstugans regler. Man ska respektera de bokade tiderna och tvätta inte på andra tider. Man får inte ha husdjur med sig, man får inte röka här. Och när man har tvättat klart måste man också städa efter sig. Tvättsymboler för vattentvätt. Symbolen betyder att plagget kan vattentvättas i maskin eller för hand. Fylld maskin och normal centrifugering. Siffrorna i symbolen anger gradtalet, alltså hur många grader du ska tvätta på. Ett streck under symbolen betyder halvfylld maskin och kort centrifugering. Endast handtvätt i högst 40 grader. Ej vattentvätt. Plagget måste lämnas till kemtvätt. Nu är det dags att lägga den smutsiga tvätten i tvättmaskinen. Jag lägger tvätten i tvättmaskinen. Jag stänger och låser luckan. För vita kläder är det bra att använda vit tvätt. Det är ett speciellt tvättmedel för just vita kläder. Jag öppnar tvättmedelsfacket. Här finns det symboler 1 och 2. I fack nummer 1 lägger man tvättmedel för förtvätt. Och i fack nummer 2 lägger man tvättmedel för huvudtvätt. Jag behöver inte ha förtvätt så jag lägger tvättmedel i fack nummer 2. Det är viktigt att inte överdosera tvättmedel. Det är inte bra för miljön. Så lägg inte för mycket tvättmedel i tvättmedelsfacket. Jag stänger tvättmedelsfacket. Jag väljer ett program. För vitt tvätt är det bra att tvätta i 60 grader. Så nu väljer jag program. Nu väljer jag ett program på 60 grader. Programtid är 59 minuter, nästan en timme. Och nu trycker jag på startknappen. Nu sätter maskinen igång och börjar tvätta. När maskinen har tvättat klart tar man ut den fuktiga tvätten. Det här är ett torkrum. I det här huset finns det inga torktumlare, endast ett torkrum där man kan hänga sin tvätt. Nu hänger jag den tvättade t-shirten på linan. Och om man vill kan man använda även klädnypor. Det här är en klädnypa. Så här. Och nu sätter jag på torkapparaten. Här blåser varm luft på min t-shirt. Så nu ska det hänga och torka en stund. Nu ska jag öppna torkrummet med brickan. Nu är det öppet. Nu är maskinen på.
Jag stänger av maskinen. Nu är det tystare här. Och nu är min tvätt torr. Jag ska ta ner tvätten från linan. Jag viker tvätten. Tack för att du tittade och prenumerera på min kanal för ännu mer svenska.